Butikerna är fyllda med pumpa. Det är höst. Vad ska du laga då? Hasselbackspumpa. Häromdagen när jag var och handla så såg jag att butikerna började fylla upp sina grönsaksdiskar med pumpa. Och framförallt så var det mycket butternut squash. Så jag tog en bild på den här och så skickade den till producent Andreas och bara, vad fan, ska vi inte göra någonting på den här? Och han skickade tillbaka ett mess direkt och bara, Hasselbackspumpa. Och då tänkte jag att why not? Det måste vi testa. Och jag satt och funderade lite grann på det där. Och naturligtvis kommer jag ju köra den i airfryer. Och min egen lilla variant. Så att jag har en plan. Jag har inte testat det här innan. Så att vi labbar lite grann. Men jag tror faktiskt det kan bli bra. Så att men jag tänker vi gör det ganska lätt för. Så att vi tar pumpan. Och vi skickar av den på mitten helt enkelt. Jävlar vad hård den var. Ja. Så där. Alltså pumpa är ju faktiskt väldigt vacker. Det är en vacker färg på den. Och jag älskar ju själv att göra soppa. Något annat som är riktigt gott med pumpa, det är att lägga in pumpa i någon form av syrlig lag och liksom käka den som ett snacks. Baka av den lite lätt, gör någon god vinägrett och så låter man den liksom ligga som ett tillbehör. Också jättegott. Men nu fortsätter vi med hasselbackspumpan. Vi tar ut kärnhuset. Och för att inte spara på pumpakärnorna och gör rostade pumpakärnor. Sådär. Och nu skalar vi. Det bästa sättet jag kommer fram till att skala, det är med en helt vanlig potatisskalare. Så att börja med halva. Och man vill ju komma ner till liksom den här djupa gula färgen. Som att det bara får det här vita. För det är liksom lite träsmak på det. Så att ner till köttet. Det är så här lagom tråkigt så här kan ju Andreas typ spola igenom. Så där, och så skär vi bort den här lilla rotgrejen. Eller stamfästet. Okej, nu har jag en plan. Jag vet inte om det här kommer funka, men jag tror det. Nu är pumpan skalad. Och den är fin. Men nu vill ju jag inte skära igenom den helt och hållet när vi ska göra de här hasselbacks skivorna. Den skulle liksom ligga där som ett fint litet dragspel. Samtidigt visst, jag skulle kunna skära med kniven och vara försiktig. Men då tänkte jag att vad händer om jag tar någonting som ligger bredvid pumpan som gör att jag inte kan skära igenom den. Och då hittar jag 2 stycken såna pastaslevar. Om jag lägger dem bredvid så här. Vad tror ni händer då? Vi börjar där kanske. Jag provar. Okej. Håll tummarna för mig nu. Och jag vet, skära i plast, kniven blir slö. Ni kanske inte liksom behöver gnussa ner äggen i de här plastgrejerna. Utan det är mer för att kniven ska stanna. Så att vi provar. Jag vill också ha ganska smala skivor. Det tror jag kan bli snyggt. Ja, oj. No. Det var en som lossnade, men vi lägger tillbaka den och låtsas som ingenting. Hej. Ja. Alltså jag tror att vi är något på spåret. Jag gör inte det här lika snabbt som när jag skär hasselbackspotatis. Den saken är väldigt klar. Men
jag fortsätter. Nu är jag väldigt koncentrerad för att det här var lite svårt, men det funkar. Märker liksom att jag börjar få tungan rätt i munnen. Tunga. Ja. Full koncentration. När jag kör Hasselback, jag brukar köra halva och sen vänder jag på den. Jag ska faktiskt göra samma sak här. Snart framme. Alltså, jag är inte helt onöjd med det här. Det här kan nog bli rätt bra. Okej, nästa steg. Lägga ner airfryer. Okej, airfryer-korgen framme. Vi lägger ner den. Och nu så är min plan att ta ett gott vitlökssmör. Och det här, det är exakt samma vitlökssmör som jag gjorde på kanalen före sommaren. Alltså ett bakat vitlökssmör som jag liksom har smält ner nu för att kunna pensla på det mycket lättare. Så att på med vitlökssmör. Och vill du veta hur jag gör vitlökssmöret? Då finns det på kanalen, så att vi lägger en länk till den i beskrivningen. Okej, nu penslar vi. Nu är frågan om man ska lyfta upp den här lite grann på något sätt så att smöret liksom kommer ner i springorna lite grann. Men jag tänker att jag låter lite av det smöret vara openslat så att säga. Och sen kollar jag efter 10 minuter. Jag tänkte någonstans att jag kör den här på 180 i 20-30 kanske. Kollar av den. Penslar på mer smör. När den har fått fin färg så plockar vi ut den och så skickar vi på resten av de goda grejerna innan vi käkar den. Så, ner i airfryer. Nu har ju jag faktiskt salt i det här smöret, men lite mer sälta. Kan ge lite struktur också när man har det här saltet på, så att så 180 i... Ska vi kolla till den om 10? Jag tror det. Vi kollar till den om 10 minuter. Ses om 10. Det har gått 10 minuter och den är ju riktigt... Den börjar som flika sig lite, lamella sig lite. Vi tar någonting och sticker. Den är ju hård fortfarande, så att 10 minuter räcker ju inte. Men då gör vi så här att vi tar det här smöret som nu har stelnat för att jag smälter ju bara. Så att vi får ta plan B. Håller jag i den här kameran, så att det här var inte det lättaste. Men jag gör så där. Och så hoppas jag att värmen från själva pumpan hjälper till att smälta det här. Så att så där. Skaffa en GoPro kanske. Så. Och så penslar vi. Och så då hoppas vi att det här liksom smälter ner. Oj. Så smälter ner i själva pumpan. Så där. In med igen. Och så kör vi en 10 till. Alltså kolla vad fin den blev. Det blev 10 minuter till. Eller allt som allt blev det 30 minuter. Och jag tog och öppnade den 2 gånger. Och penslade den med det här vitlökssmöret. Så att den är ju asfin. Så jag tänker så att den här är rätt stor. Så att det här räcker i alla fall till 2 pers. En hel pumpa till 4. Så att jag tänker att jag delar upp den här i en portion. Och jobbar vidare med den.
Då tänker jag så här, att vi börjar med lite olivolja. Nu hade inte jag någon jättesmakrik olivolja, så att ja, det får bli den här vanliga som jag brukar köra. Men lite olivolja. Sen tänker jag lite mer salt. Alltså jag vill ha det här crunchiga på. För att jag tror liksom inte att saltet som jag haft på nu, som har smält in i den, riktigt har gått in. Men lite mera av en annan saltstruktur än bara det som jag har haft på genom smöret och det som jag körde innan. Sen tänker jag någon form av crunch. Och då har jag hackat upp, eller hackat. Jag har motlat lite grovt såna här hasselnötter. Sen vill jag ha en smak som bryter, och då tänker jag mig någon god ost. Och lite klassisk Västerbottens ost. Och så bara för att det är nice så vill jag ha lite grönt på. Nu hade inte jag någon persilja i min lilla örtträdgård och min körvel hade totalt vissnat. Men som tur är har jag alltid fryst persilja färdig upphackad. Så att jag tänkte att det får bli mitt gröna den här gången. Där någonting. Alltså, här är ju inte en tråkig rätt tycker jag. Ska vi se. Hade jag fått den här som bara en rätt så hade jag faktiskt blivit riktigt glad. Så att det här, det är trevligt. Ett gott tillbehör, men även som bara en rätt i sig. Men vi hugger in och provar hur det smakar. Man vill ju ha med liksom allting på i den här tuggan. Okej. Jag gillar det söta, pumpans sötma, sältan från osten, nötets liksom crunchighet. Alltså det här var riktigt gott. Jag menar, pumpa i sig är inte så här roligt, men det går ju faktiskt att göra någonting kul med det. Och sätter man rätt grejer till, då blir det ju riktigt gott. Så att det här, det var också kul tillbehör. Eller som en liten egen rätt. Det var gott. Så där hörni, tack för att ni tittar. Jag hoppas ni tycker det är kul när jag liksom labbar med såna här grejer och gör lite, i det här fallet, en ganska nyttig grej. Som ett perfekt tillbehör och passar bra nu till hösten. Pumpa behöver inte bara vara till Halloween, utan det är faktiskt ett riktigt bra råvara som jag tycker man ska förvalta lite bättre. Och nu när maten är så dyr som den är just nu, och ta vara på de råvarorna som faktiskt är bra i pris och använd dem på ett klokt sätt. Pumpa är billigt just nu, så köp pumpa och gör goda grejer på det helt enkelt. Hörrni, tack för att ni kollade, och gillar ni det ni såg, ge mig jättegärna en tumme upp på klippet. Det skulle betyda jättemycket för mig. Prenumererar inte redan, så gör jättegärna det. Det är så kul att det är så många som kommenterar, och att jag har bara fått en liten skön, trogen tittarskara som kommenterar på det jag gör och verkar gilla det jag gör. Så att berätta för mig i kommentarerna vad jag ska göra mer på kanalen. Så ses nästa vecka. Ha det bra, tja!